Uff, okej, okay, gänget. Så här. Idag är det 19 februari 2020. Det vill säga det är fortfarande lite halvvintrigt ute, men man känner typ att det blir ljusare och ljusare och man känner bara att solen börjar värma liksom. Alltså jag har verkligen fått nog av allt mörker och all kyla och jag känner att det börjar ta på mig mer och mer liksom. Jag har haft en väldigt bra vinter jämfört med vad jag brukar ha, alltså när det gäller mörker och sånt där. Jag känner verkligen att det har varit nice på det sättet. Men nu börjar jag verkligen gå över styr och jag känner att min energi är i botten och jag behöver någon form av äventyr på något sätt. Jag blir så här varje vinter och varje höst. Jag vet inte riktigt hur jag ska ordna det. Man får väl resa utomlands eller någonting. Lite segt att man ska behöva lämna landet för att vara lycklig en hel vinter. Men det börjar närma sig nu, man känner i kroppen. På lördag ska jag åka till Spanien faktiskt en kortis, så det kommer bli skitnice. Men hoppas att jag kan hålla mig sen efter det, tills våren kommer. Våren är fan runt hörnet alltså. Flyttat i Norden, vem vill vara bosatt i ett land där man får ligga till borden. Nu konverterar jag här på snabben, jag vill ha akra. Alla ligger lågt här. Jag snodde en långbord av Gustav och jag har en mataffär en bit bort som vi då brukar mötas upp för att åka till bara för att komma ut lite. Alltså oftast så är det bara att man åker dit utan att ha något att göra, bara för att det är skönt att få lite luft. Jag som frilansare blir ofta mycket hemmasittande och det fan finns inget värre än att vara hemma hela tiden alltså. Det är något man inte fattar först när jag gör. Det här är Gustav förresten. Han är fett skön. Det är påskafton alltså och jag tror vi var båda bara hemma på under påskafton och softade. Hej, välkommen till sommaren 2020. Det här är påskafton. Idag är det 11 april, klockan är 16:29. Man skulle kunna ha t-shirt på sig idag, men det är inte så behagligt. Möjligt, men obehagligt. Ja. Det är påskafton, vi är i karantän, så att, det här är vår påskafton. Vi hade ingen för oss som bestämde oss för att testa gimbalen, ny, och bara testa alla longboards och bara strossa runt lite grann. Nu ska vi gå tillbaka till Bea, köpa lite mer godis för kvällen, lite mer påskmat. Sen så blir det nog en karantänpåsk faktiskt för oss. Vi har ju trots allt coronavirus i stan fortfarande. Vad ska vi göra? Corona härjar. Ja, deppiga tider, vi ses. Packa lite väska här. Det är påskdagen idag och igår firade vi hemma bara virtuellt istället för att åka och göra någonting. Idag ska jag över till mina päron och vi ska bara käka lite, snacka lite, dricka några öl hoppas jag. Och sen ska jag hem till Malin. Vi får se om Malin och Gustav hänger med på middagen, men det gör nog. Sen imorgon så måste vi fixa utåt till Tyresö och fixa båten inför sjösättning. Och sen så är det en del med landet vi måste göra, för det är mycket förberedelser inför sommaren som vi måste få klart. Jag måste fixa håret som ni ser och är strax redo att åka, så jag tar med mig kameran så ni ser lite. Ja.
dagen. Ja. 2, 7.